Nej, men det är väl...
fan. Yeah.
äter du rikaste Solveig har en hennes panna. Och hårfäste. Du är väldigt, väldigt rik efter. Jag väntar på filmen, ja, helt enkelt. Det var det där huset som hade det. Vad plats. Här är Kjell Östrum. Och där höll du på jord om grunden. Ja, det satte vi inte pannan där.